jättedjupt. Så där djupt kan det inte vara. Fan också. Det måste jag ju också. Jag är ju långkalsonger på mig. Jag tror att man ska ta av sockarna. Jag ska ta av sockarna. Jag kastar hit dem. Ja, Jag är fortfarande 23. du är fortfarande bäst. Jag antar att det inte är någon idé att... Jag är 23. Är det kul att göra det här i vintern? Inte knoppas. Det är bara inte allvarligt talat. Upp med benen, Erik. Kallarna. Ja, men det är inte så jävla lätt. Jag kan drömma mig i va? Ja, det får jag drömma mig. Ja, men du kan ju inte ta tag i mig va? Men alltså Becka, låta igång sådär. Kom igen nu då för helvete. Ja, men inte så jävla lätt! Upp! Åh! Och vem var det? Vem var det som... Det är iskallt! Vem var det som skulle komma upp? Du, det var ju inte så jävla lätt. Och missade du då? Jag prövar med det. Det är så kallt! Ja, men missade du då? Ja, men du är ju i vägen. Ja, men kan du över mig då? Becka, nu vägen. Ja, men jag ska akta mig. Ja, du får nog banta lite tror jag. Jag fick inte så jävla lätt. Erkänn. Det är inte så jävla lätt. Kolla, det är inte så jävla lätt. Fan, är det innan fram nu eller? Ja. Jag bara... Erik, passar det för bästa an. Kom igen på svansen. Erik, du har 200 alternativ. Okej, Erik, kom igen. Dagisbarn! Jävlar vad bra ni har fått klättra. Ni kan inte ta och komma upp på svansen. Du var jättesvårt. Ja, här kan du ta andra. Här. Det är teamwork. Jag kan inte hålla. Ja, jag håller. Nej, det gör du ju inte. Jo, det gör jag. Ja, det blir mycket brantare här uppe. Ja. Vänta. Alltså det här på sommaren kanske. Julfest 2012. Får jag lägga ut den här på Facebook? Får jag lägga ut den? Det gick inget bra, Erik. Okej, vi ger upp. Au! Åh.